och styra över sitt eget öde tycker jag är väldigt roligt. Att man bestämmer ju själv hur långt man vill gå här i livet. Och det är nog det roligaste med att vara egenföretagare, att man bestämmer själv hur långt man vill komma. Min resa inom 7-Eleven började när jag gick årskurs 4, så började jag praoa på Shell. Sen som 18-åring så började jag jobba som säljare i Uppsala. Så fick jag bli köpman, egen företagare på Shell 7-Eleven Kvarnbo Lund i Uppsala. Drev den i 3 år och nu för en vecka sedan så tog jag över Shell 7-Eleven Stora Väsby. Min gamla butik fick en av mina underbara säljare Lisa ta över och ta klivet. Jätteroligt för henne. Det kändes som det självklara valet att man skulle ta klivet och bli köpman inom Reitan. Jag älskar det varje dag sedan jag började. Franchise har alltid var liksom ett självklart val för mig. Jag är ingen kontorsråtta, jag gillar att vara ute i butik, jag gillar att stå i kassan, jag älskar att sälja. Man slipper hålla på med den tråkiga biten, om man säger så. När man jobbar som franchisetagare för Reitan får man ett väldigt stort stöd. Man har en hel ekonomiavdelning, marknadsavdelning, vi har HR, vi har IT. Vi får ju väldigt mycket hjälp. Man är ju inte ensam. Man har ett väldigt stort ansvar, men man har alltid någon bakom sig. Och det är väldigt skönt. Ska vi gå ut och leka? Yes. Är du beredd? Ja. Vi måste ha handskarna på oss. Vi måste ha handskarna på oss. Ja, den där kanske är ja, för de finaste. Passar det? De passar jättebra. Ja, bra. Det är väldigt mycket att göra utomhus. Det är varje dag som vi måste springa runt och byta sopor och plocka skräp. Speciellt på en sån här station, speciellt vid motorväg. Folk städar ur bilarna när de kommer hit liksom. När man driver en station så är det väldigt varierande arbete. Man får göra allting från att baka bullar till att klippa gräs. Man får gå ut och ha tillsyn på pumparna. Man måste veta lite hur maskiner funkar. Man måste vara lite händig för att kunna klara av det här. För att driva en Shell 7-Eleven så tycker jag att man behöver vara väldigt driven, väldigt hungrig. Sen måste man ha lite erfarenhet från bensin och butik. Man måste vara väldigt engagerad i sin butik och tycka att det är roligt. Man måste älska det varje dag. Jag känner att man får aldrig vara nöjd. Man måste alltid vilja bli bättre än vad man är. Jag älskar det jag gör. Jag älskar att driva en butik. Jag älskar att träffa kunder. Jag älskar att öka i försäljning. Det är det bästa jag vet.